här på. Okej. Tjena Fredde! Ja, tredje konsertdagen, det är ju schysst. Yeah, exakt! Ja, vi har mycket bra att bjuda på idag. Jag är lite så publikvärd. Nördutgång. Nej, ni fattar. Vi behöver inte. Men vi tänkte kicka igång den här konserten med Matilda och hennes band. En varm applåd! Ja, Matilda Björk. Thank you.
Kommer du efter?
albumspelet som vi hade i höstas. Men först så ska jag presentera mitt underbara band. Där har vi Lukas på flöjt och på elgitarr. Lukas Askeberg. Alicia Söderman på bas. Och sen bakom trumsetet hittar vi Helmer Larsson. Och sist men inte minst, Klara Freyman. Skynda. Ja, nej, men den handlar om när man liksom
när man riktar sin energi utåt istället för inåt. Och så ger den till andra människor och till situationer och så externt. Och då missar man saker som händer i en själv. Och det är synd, för man missar massa fina ledtrådar som universum kan ge en. Och sådär. Godkänt från hela saken. Statues of grief.
Den handlar om när jag i höstas fick reda på att en av mina viktigaste vänner här på Fridhem kanske skulle sluta. Jag hade väl liksom bara tänkt att så, det där skulle lösa sig och det kommer bli bra och det finns inget att oroa sig för. Och sen så var det någonting hon sa som gjorde att jag fattade att så, det här kanske var allvarligt liksom. Och det blir så konstigt igen, för då ska man vara en liksom fin och stöttande vän i en kris, och det vill jag vara, men det gick liksom inte för att det gjorde så ont i mig. Så att ja, då gjorde jag så att jag tänkte att det där förnekar jag ett tag till, och jag sätter mig och skriver en hyllningslåt istället, det blir bra. Så den döpte jag till Hallucinations, och den ska vi spela här, tänkte jag. Ja, man kan ju tänka att det var slut där. Men, ja, här kommer twisten i den historien, just det. Att hon slutade inte. Bra! Yes! Så här står jag med vännen kvar och en hyllningslåt. Jättebra. Och nu så ska jag säga att den personen, förutom att vara en av mina bästa vänner, också är fenomenal på att skriva blåsar. Och vill dessutom ställa upp som medmusiker. Så jag välkomnar upp Sofia Ahnfeldt! Sure, when I ask your name.
Lucy called the ambulance for wizards. It's Lucy, she doesn't know how much she needs when I fall. It's Lucy, it's her ears and for us whisper. It's Lucy, she will every night to shield you from the dark. It's Lucy, call the ambulance for wizards. It's Lucy, she doesn't know how much she needs when I fall. It's Lucy, it's her ears and for us whisper. It's Lucy, she will every night to shield you from the dark. It's Lucy, call the ambulance for wizards. It's Lucy, she doesn't know how much she needs when I Nu blir det paus och sen så kommer Lill spela fantastisk musik, så stanna kvar.